41-52 eller 52-23 en bensindunk har formen av en rätt block med basytan 16 cm gånger 30 cm och höjden 50 cm. Hur många liter rymmer dunken? Då har vi, ja, kan vi räkna med rätt block. Så det betyder volym är basen gånger höjden gånger bredden då. Så har vi basen 16 cm multiplicerar med 20 cm multiplicerar med 50 cm. Så har vi 16 cm multiplicerar med 1000 kvadratcentimeter, så får vi 16 000 kubikcentimeter. Och det är motsvarar 16 000 milliliter. Och det motsvarar 16 liter. Därför att den här, nu då har vi 1000 milliliter är en liter. Så den här blir 1. Så har vi våra 16 liter.